Så där Luke, fyra dagar på Legoland. Legoland Happ. Ja. Var det bra? Var det roligt? Och idag ska vi köra hem. Upp i Danmark till Frederikshamn. Så ska vi åka båt till Göteborg och sen hem mitt i natten. Men det vi kunde se nu är att där vi parkerade det här i söndag kväll så hade vi 60%. Och nu på morgonen är vi bara 22%. Sentry mode och datorn igång. 5 dagar. 40% batteri. Det var mycket. Så problemet vi kommer till Frederikshamn med det vi har. Frederikshamn. Ja, antingen åker vi upp till Ikast. Då får man bara köra 100 som max. Och Ikast är en ny supercharger som bara tar CCS. Det har vi. Eller också så går vi till Vejle. Va? Vi kommer till Vejle. Hedenstedt. Vejle Hedenstedt. Då kommer vi med 4%. Den tar vi och så kör vi lite lugnt. Ja, vi kör Hedenstedt och laddar där igen. Så kör vi Luka. Okej. Genom att hålla en lite lägre hastighet så kommer vi fram till laddstationer med 8% istället för de 5 som var beräknad från början. Nu laddar vi Luke. 47 kW. Vi är på 8% och batteriet är lite kall fortfarande. Så det kommer att ta tid att ladda. När vi kommer till Randers, det räcker va? Bra, då kopplar jag bort laddningen. Kan du stoppa laddningen, Luka? Perfect.
Ja, vi ska fortsätta till Fredrikshamn. Fredrikshamn. Vi är Randers nu. Och bilen för... Ja, där är Randers och så Fredrikshamn. Och bilen föreslår att vi kör hela vägen till Fredrikshamn. Då är det bara 5% när vi kommer fram i Fredrikshamn. Det kommer inte räcka för att komma hem. Så då säger vi, ja men okej, då vill vi stanna i... Havsläpps. Så vi kan sätta i bilen, ja men kör till Havsläpps istället då. Och sen från Havsläpps ska vi köra vidare till Fredrikshamn. Rolldskov är inte så långt från Havsläpps, så vi bestämmer oss för att köra dit och promenera. Det var ju fint i skogen. Nu går vi tillbaka till Haveslev och ladda. Shake your body now. Sunset Boulevard. Och där har de öppnat en vask. Biltvätt och pump. Kilowatt. 100.
kan stoppa laddningen här. Ett ögonblick. Nu så. Medan vi spelade backgammon så har vi laddat till 71%. Och då har vi mer än tillräckligt för att gå till Öring, norr om Danmark och till nästa laddare. Ja, norr. I norra Danmark. I norra Danmark. Och så har vi sett vår första Tesla U. En röd Tesla U där. Jag hann inte ta fram kameran och bara körde förbi. Tänk, vad är det här för en stor trea? Det var en Tesla U. Första U. Det är bara jag som tycker det är kul med Tesla. Det är bara jag. Till nästa gång. Nästa gång ska vi till igåran, ja. Jajamän, jajamän. Okej, då kör vi då. Den hittar, jag vet att vi ska ta båten i alla fall. Jag tycker att vi har 30% när vi kommer fram. Till båten? Ja, härifrån. Så att, och jag tror att den räknar båten fortfarande som körsträcka. Så vi kommer ha mycket energi när vi kommer fram. Inte 30% för mig. Avoid ferry, avoid tåg. Nej, småvägar får vi välja själva. Det på svenska. Moissonneuse-batteur. Skördetröska. Nej, hon är fan.
är ju så mycket. Mm. 2788. Alla dessa bilarna. Det brukar de läsa. Battery power. Mm.